Triang mukta ekta pada paschimottanasana är en sittande framåtfällning. Börja med att sitta i dandasana. Därifrån så vrider du in ett ben i virasana. Sitter kvar, förlänger, sträcker ut det främre benet. Andas in, sträcker upp, gör ryggen lång. Därifrån andas ut, följer över framåt. Ta tag runt foten, tårna, gör ryggen konkav. Och sen därifrån fortsätter du förlänga framåt. Andas in, kom tillbaks till konkav och kom. För att göra den här positionen enklare och bättre för många så behöver du sitta på lite höjd. Du vill ha höfterna mer eller mindre parallella här och det ska inte göra ont i knät, det ska inte vara obekvämt. Så du kan behöva komma upp, sitta på lite höjd för att kunna hålla positionen. Och då behöver du ha höjden mest på ena sidan, ena skinkan. Så jag kan visa från andra hållet också. Du har en eller några klossar, skumgummiklossar, bolster, böcker, vad som finns till hands. Så att du får stöd här. Viker in det andra benet. Och andas in, förlänger upp och fäller över framåt. Och om du inte når till foten här så använder du ett bälte. Sätter runt foten så att du kan hålla positionen med konkav rygg, sträckta armar och ett lyft och en förlängning. Sen därifrån så småningom så fortsätter du komma framåt i positionen.